God morgon allihopa. Jättespännande att få föreläsa för er. Jag har läst på en del om er yrkeskategori och jag vet att det har kommit rapporter där ert uppdrag beskrivs som att bygga om en rondell i rusningstrafik. Just när jag hörde det så tänkte jag att det är ganska skönt att vara forskare då kanske. Jag heter alltså Susanne Kjellander och är filosofie doktor i didaktik. Jag jobbar på Stockholms universitet på barn- och ungdomsvetenskapliga institutionen med lärarutbildning och med forskning. Idag så kommer jag bara att prata om min forskning och det gör jag utifrån mina 4 projekt. Som jag vill börja lite grann med att presentera dem lite kort. Mitt första projekt det var det som resulterade i en doktorsavhandling. Där var vi ett stort forskarteam som fick pengar från KK-stiftelsen. Vi valde då ut 9 stycken skolor som på den tiden låg i framkant. Mest i framkant i hela Sverige vad gäller just IKT-utveckling. Så många av de skolorna hade redan då 1-1-satsningar. Det var 9 skolor från förskoleklass och hela vägen upp till gymnasiet. Efter det så var jag engagerad i ett projekt som hette Gnistran som handlade om entreprenörskap i utbildning. Det var framförallt i Uppsala och då var det hela vägen från förskolan och ända upp i gymnasiet. Därefter så har jag varit involverad i 2 stycken mindre projekt om digitala lärplattor i förskolan. Sådana surfplattor som har haft en explosionsartad utveckling i förskolan. Helt utan rimor och reson kan man säga. De här projekten var ganska små. Ett heter Appknapp och det är i Botkyrka kommun. Det var 16 förskolor som var med där. Det andra heter Plattan i mattan och det var i Uppsala kommun. Och där var det 5 stycken förskolor. Och trots att det här har varit ganska små projekt så har de fått ett väldigt stort medialt utrymme. Just för att det inte finns någon forskning om det här. Jag tänkte börja med en bild som sitter ovanför diskbänken på en av de förskolorna som jag är och beforskar just nu. Det är en sån här seriebild från en tidning och vi har en förskolegård här och så har vi 2 förskollärare som säger till varandra: varför går alla ungarna och håller spadarna mot örat? Ja, de leker mobilpratande föräldrar. Men Kalle, han där uppe, han håller ju spaden rätt. Ja, han kollar Facebook på smartphonen. Och jag tycker att det här är en väldigt talande bild. Ni som kanske har barn eller barnbarn eller något i förskolan kanske känner igen er. Det digitala har kommit till förskolan och skolan. Och är en helt integrerad del av barnens liv. För dem är det precis lika naturligt att leka med hink och spade som att leka med en digital lärplatta eller en digital kamera eller en mobiltelefon. Det är ingenting konstigt för dem. Man brukar prata om att de är så kallade digital natives. För att de har ju fötts in i det digitala samhället. Det finns, som tur är inte mina forskningsresultat, men det finns ju exempel på mammor som faktiskt bloggar medan de föder barn på BB. Så det är faktiskt så att barn idag, de föds in i den digitala världen. De är digital natives eller digitala infödningar. De har 2 språk, de är 2-språkiga. Framförallt vad gäller skriftspråk. För de är lika naturligt att kommunicera med text som att kommunicera med smileys och bilder och layout och sådana saker. Det är lite tråkigt det här begreppet, för det gör ju att vi blir då digitala immigranter. Eller digital immigrants. För vi kommer förstå det här digitala, men det kommer aldrig riktigt att bli vårt förstahandsspråk. Vi kommer inte riktigt känna oss så bekväma med det som barnen gör. Det finns en skillnad och det är något som vi bara måste acceptera och försöka förstå. Jag tänkte att jag skulle visa en film som ligger på nätet och som de här förskolebarnen på en av de förskolorna jag varit ute på har gjort. Och de här barnen då, som är regissörer till den här filmen, de är faktiskt bara 1-3 år. Och den lilla killen som positionerar sig som regissör, han är bara 1 år. Han kan inte prata, han kan inte skriva, men han kan göra en digital film. Och den ser ut så här. Jag ska visa den. Thank you.
Vi har alltså en film där de här barnen har regisserat och gjort den här filmen. De lyckas alltså kommunicera. Ni såg att det var faktiskt en början, det var en handling, det var ett slut. Vi har den här nallebjörnen som käkar lunch med en älg och så vidare. Någonting som de här barnen absolut hade kunnat leka. Men de hade aldrig kunnat kommunicera på något annat sätt. Till exempel via att rita eller skriva eller prata. För de kan inte skriva eller prata. Det här barnet kunde säga ett ord. Det var ducka, ducka. För det var när han tryckte på den här digitala pekplattan för att skapa den här filmen. Så att barnen, de blir väldigt kompetenta och väldigt duktiga på att hantera de här digitala resurserna. Och då kan man ju fundera på, vad händer då när de här riktigt små, de har använt de här digitala pekplattorna hela tiden i förskolan. Så småningom just nu är det inte, finns det inte på alla förskolor, men jag tror att det kommer att fortsätta öka på det här sättet. Då har vi de här små som är så vana att kommunicera via digitala resurser och använda den här typen av kommunikationsmedel och teckensystem för att visa vad de har lärt sig, vad de tänker, vad de kan. Sen kommer de upp i skolan och då har de, kommer många av våra barn ha en dator som de har som sin egen dator. Använder den i skolan, stoppar den i ryggsäcken, använder den hemma. Och blir så vana vid att kommunicera och skriva. Jag har många forskningsexempel på barn som de har inte ens penna och papper i sina lådor. För de gör allt på datorn. De skriver anteckningar, de ritar, de skickar mejl, de kommunicerar med varandra. Inte via att skicka små lappar i klassrummet, utan de skickar ju på MSN eller på Facebook. Eller vilken digital kanal de nu har valt för kommunikation. Men det finns ett tillfälle fortfarande i skolan när man plockar fram penna och papper. Även för de här barnen som aldrig använder penna och papper. Och det är ju när det blir en provsituation. Och då kan det bli så här tokigt. Ser ni vad barnet har gjort? Det är så van att använda den typen av kommunikation där man kan flytta på text. Vi kom plötsligt på att ja, men det där passar ju bättre där uppe och vill lägga till någonting. Och inte van vid att man kan sudda och jobba på det sättet. Och det är klart att då är de väldigt kompetenta i den digitala miljön. Men i en analog miljö, då framstår de som inkompetenta. Så när de plötsligt ska visa sig allt som de har lärt sig och allt som de har gjort i den digitala miljön, då ska de visa det i en analog miljö och då blir det en typ av clash där. Som en ingång. Om vi då tittar vidare på de här projekten som jag har jobbat med i både skola och förskola. Och tittar framförallt på det som handlar om skolan. Så har jag skrivit en doktorsavhandling. Den heter Designs for Learning in an Extended Digital Environment. Den är på 300 sidor akademisk text på engelska. Och jag hade någon slags förhoppning ändå att jag skulle nå ut med den här, men det gjorde jag förstås inte. Utan jag började tänka, hur kan jag nå ut med mina forskningsresultat? Och då började jag fundera på, vad är det egentligen som är essensen i den här tjocka doktorsavhandlingen? Hur kan jag förklara det här på ett annat sätt? Då kom jag fram till att om man då skulle ta de här sidorna och tratta ner dem till 7 ord som beskriver barns lärande i en sån här högteknologisk miljö i skolan, så är det dels att lärandet blir på många sätt osynligt. Det pågår hela tiden parallellt. Det blir på förhand okänt. Och på väldigt många olika arenor så blir det identitetsskapande. Sen så blir det designande och gränsöverskridande mellan olika ämnen, mellan hem och skola och så vidare. Och det blir också väldigt svårbedömt. Och det är nog inget som är nytt för er, utan det är svårt att bedöma ett lärande i en digital miljö. Det var inget jag gav mig ut för att utforska från början, men det var oftast där mina diskussioner landade. De här 7 orden, de tog jag som utgångspunkt och skrev en bok för studentlitteratur som når ut på ett helt annat sätt. För den är väldigt lättläst på andra sidan att skriva på svenska. Och de 2 böckerna har jag här ifall att någon vill titta på dem. Jag kan skicka runt dem kanske. Jag tänkte att jag skulle beskriva den här forskningen som jag har gjort med hjälp av några empiriska exempel som jag sen kan prata utifrån. För jag vet att ni har fått flera tidigare
föreläsningar som kanske har hållit sig mer på en generell nivå. Så att jag gör en djupdykning istället direkt ner i klassrummet, väldigt empirinära. Och då vill jag passa på att säga att alla bilder som jag använder mig av, de är stageade. Så att det är inte barnen i min empiri, för det får jag inte visa överhuvudtaget. Däremot så är de citat som finns med, de är tagna direkt ur mina transkriptioner helt enkelt. Jag tänkte börja med att berätta om ett forskningsexempel som jag kallar för googla, klippa och klistra. Det här är något som man har hört väldigt mycket i media om, att det är det enda ungarna gör idag i skolan. De bara googlar, klipper och klistrar. Det är inget riktigt kunskapande. Ja, vad säger då jag efter att ha suttit och tittat på alla de här 100 timmarna film som jag har? Jo, de googlar, klipper och klistrar. Väldigt mycket. Men det som jag också kan se, det är att det finns en hel del lärande även i en sån aktivitet. Så till exempel så ser vi här hur det här barnet har hittat. Ofta går de in på Wikipedia. Det är oftast det som kommer upp. De går in på Wikipedia och sen så tar de en liten bit av en text och kopierar den. Och sen så klistrar de in den i ett nytt sammanhang. Kanske ett Word-dokument eller en PowerPoint-presentation. Någonting. Men här börjar de ju jobba med texten. Det är inte så att de tar texten i sin helhet, utan de gör ju en avgränsning. De väljer vad de ska med. Och sen så läser de den färdiga texten och gör om den. De jobbar med till exempel, som ni ser här, layout. Tar bort en del ord som är lite svåra. Förstärker andra ord. Illustrerar och skriver till egna små meningar. Kanske på slutet eller i mitten eller i början. Så att i den här typen av reproduktion så finns det ändå en hel del tecken på lärande. Som är något som jag letar efter utifrån mitt teoretiska perspektiv. Hur ska man se, ja, men hur de avgränsar och sätter in det i ett nytt sammanhang. Och mycket av det som man beskriver som lärande enligt läroplanen. Men som man kanske inte riktigt tänker omkring en sån aktivitet som att klippa och klistra. Något som också är lite intressant med det här med Wikipedia. Det är att i mitt forskningsmaterial så ser jag hela tiden hur lärare använder sig av Wikipedia för att läsa på och ta fram information som de sedan presenterar för barnen. Men barnen har lärt sig att Wikipedia, det är ingen bra källa. Så den får inte de använda. Men det gör de i smyg. Vilket gör att både lärare och elever har ofta samma källa, fast ingen står för. Men det ser ju jag när jag tittar på min film. Nu har det gått några år sedan jag samlade in min empiri till min doktorsavhandling. Så nu anser man ju att Wikipedia är en ganska säker källa. Som man använder väldigt mycket i skolan faktiskt. Mitt nästa forskningsexempel kallar jag för orättvisa. Och det här är i lågstadiet. Och i anslutning till den här FN-dagen så börjar man prata om det här med orättvisor i världen. Och något barn frågar så här, vad är politisk orättvisa? Då har de hört det och pratat om det på FN-dagen. Ja, det här handlar om politik och om orättvisa, säger läraren så där väldigt öppet för att få barnen att komma igång och diskutera mera. Vad vet barn säger? Att sitta i fängelse när man är oskyldig. Ja, det kan det vara. Och då blir det här ett arbetsområde som inte var planerat från början, men som blev väldigt intressant i stunden. Därför så började de jobba med det här, vad som politisk orättvisa kan vara. Och barnen började göra en PowerPoint som ser ut så här. Här har vi alltså barnens PowerPoint-slide. De här barnen har jobbat jättemycket med vissa saker. Till exempel så var de väldigt noggranna med att det skulle vara en svart bakgrundsbild. Det skulle vara en bild som visade hur det var att sitta fängslad och inte kunna komma ut fast man var oskyldig. Lade ner väldigt mycket energi på att hitta den här bilden. De har också gjort en överskrift som skulle visa att det var blodigt allvar. Det får man se om de har lyckats med, eller hur? Sen har de också tonsatt den här med någon, det blev en musik som var med från någon slags medeltida fängelsehåla. Men de tyckte ändå att det visade just hur det var att sitta oskyldigt fängslad. Sen har de också skrivit en text. Men den klippte de och klistrade och skrev ihop väldigt, väldigt snabbt. Det var inget som de la någon som helst energi på. Det man kan se här då, det är att det blir ett väldigt multimodalt lärande. De lär sig och kunskapar och visar sin kunskap med hur många olika teckensystem som helst. Men det är inte det som bedöms. Utan det blir ett osynligt lärande. Där det trots att det som barnen har minst energi på, alltså texten, är det som bedöms som lärande i skolan.
Och det här är en problematik som vi har just nu och som jag tror att det kommer att hända mycket omkring. Det att man börjar att se att barnen vill visa sin nyvunna kunskap med andra typer av teckensystem. Men som det är just nu så är det text och möjligtvis det som barnen säger som räknas som lärande och som bedöms. För det är det vi har bedömningskriterier för. Det är klart att lärarna ser de andra sakerna men de har inga välfungerande bedömningsinstrument för till exempel hur man ljudsätter en film. Ett annat forskningsexempel, jag drar på några stycken nu, har tre kvar, kallar jag för myter om Sverige. Och det är i 4, för de brukar läsa om Sverige. Det gör man ju förstås på olika sätt, men just det här introduceras på följande sätt av läraren. Hon säger så här: detta arbetsområde går ut på att ni ska utmana eller bekräfta myter om Sverige. Mm. Och då får barnen sitta, det är 4 barn som sitter tillsammans i 4 då, och fundera lite grann. Men vad tror de om Sverige? Om man kommer utifrån, vad tror man om Sverige och svenskar? Har de någon idé? Och det har de. De kommer på det här. Sverige är ett tryggt land. Och det de gör direkt, för de har ju sina datorer. De sitter allihopa med sina datorer framför sig. Ja, de går in på Google. Och de vill helst inte läsa text. De är inte så intresserade av det. Utan de klickar för så att man får fram bilder. Gå in på Google, klicka på bilder. Och så söker de då. Och skriver, som ni ser här, Sverige och trygg. Och det som händer då, just i det här tillfället, det är att det kommer upp en massa bilder på Volvo. Varvid en av barnen då säger så här: min pappas Volvo är trygg. Och det som händer då, på grund av att det är just Volvo, jag säger ingenting om varför just Volvo dyker upp, men så är det i alla fall. Det är att barnen, de går hem och så lånar de digitalkameran och så tar de ett kort på pappans Volvo och skriver den här presentationen. Ja, vår myt Sverige är tryggt land. Ja, vi har sökt information på internet och bla bla bla. Och det finns ju inget felaktigt i det här, eller hur? Utan det, de har ju sökt information, när man kommer fram till någonting och det stämmer, Sverige är kanske ett tryggt land eftersom Volvo är en trygg bil och Volvo är en svensk bil och så vidare. Men det finns ju ingen logik i det utifrån. För läraren som plötsligt bara fick se den här planschen tyckte ju förstås att det var jättemärkligt. För mig som har sett videon om och om igen så har jag kunnat se precis vad som hände när de googlade på Sverige och trygg. Så att det här blir ju väldigt, väldigt intressant, dels ur ett kommersiellt perspektiv. För vad är det som händer när vi googlar hela tiden? Vad är det för typ av källor vi får upp? Och varför dyker just Volvo upp till exempel? Det som händer här, det blir ett, ja, men det är ett designande hela tiden. Men det blir också på det sättet svårbedömt. Och det är liksom inte bara lärarna som designar vad som ska ske i klassrummet. Utan barnen gör det också. De skapar mening. Och det finns hela tiden en sån enorm skillnad i hur de, när de är konsumenter av media, när de söker information, då är det slumpen som styr helt och hållet. De tog första bästa. De sökte inte en gång till. De bara, ja, Volvo. Kör på det. Medan när de skapar själva, när de positionerar sig som producenter och gör den här planschen eller den här digitala produkten eller filmen eller vad det kan vara de gör, ja, då är det väldigt intentionellt. Så att de positionerar sig på olika sätt och ibland är det slump som styr och ibland är det barnen som styr helt och hållet själva vad de vill utveckla och vad de vill skapa sin kunskap omkring. Mitt nästa forskningsexempel kallar jag för vetenskapsmannen. Här har vi en klass, de jobbar med geografi och de har fått i uppgift att de ska ha med vissa saker i sin presentation av det här landet. Och då bland annat då så ska det vara det vanliga, statsskick och befolkningsmängd och så vidare. Men också en vetenskapsman. Men barnen har inte med någon vetenskapsman och läraren är på dem hela tiden under det här arbetsområdet. Och pratar och säger, ja, det här sista kriteriet är det vi håller på med nu. Att ni ska få kunskaper om en vetenskapsman från ert land. Ja, den här vetenskapsmannen, bla bla bla, ni får inte glömma den och så vidare. Så är på dem helt enkelt att få med den här vetenskapsmannen som ju var ett kriterie för att få ett godkänt betyg på den här produkten som de gör. Men barnen, de har istället hittat Lech Wałęsa
som ju är en väldigt central figur i just det landet. Och de anser att de kan inte göra en bra presentation i det här landet utan den här politikern då, han som var en politisk aktivist och blev fängslad i många år och sen blev han president och så vidare. De har fängslat av hans livsöden när de har googlat runt på internet. Och framförallt bilderna omkring honom. Så att de gör den här bilden i sin digitala produkt. Och läraren frågar igen då, men var är den här vetenskapsmannen som ni ska ha med för att få ett godkänt betyg i det här arbetsområdet? Ja, men vi har Lech Wałęsa. Men Lech Wałęsa är ju en politiker. Och här ser man hur barnen liksom står upp för sig själva med hög röst och med hela kroppen visar att ja visst, men han gjorde ju faktiskt något för Polen trots allt och så vidare. Och det finns inte heller så många vetenskapsmän därifrån. Nej, okej. Okay. Om ni tycker att han är en bra representant då så då är det okej att ni skriver om honom istället. För mig som forskare som tittar på det här så tycker jag att det är helt fantastiskt. För det har hänt någonting i skolan. Det kanske hade hänt ändå. Men det blir väldigt tydligt i digitala miljöer att rollerna blir horisontella. Och till viss del så kan det ha att göra med det här som jag var inne på tidigare, att barnen är digital natives. De är väldigt, väldigt kompetenta i den digitala miljön, medan lärarna kanske inte alltid är det. Men det handlar också om att det blir ett äkta utforskande. För skolan har ju förlorat sitt kunskapsmonopol. Till stor del just för att internet har kommit in istället för läroböckerna. Där läraren visste vad det stod, utan nu använder man sig av annan typ av media där barnen är så här snabba på att få fram fakta och information. Så att de här horisontella relationerna och det här kunskapsmonopolets avförskaffande, det är fantastiskt för lärandet. För här har vi barn som faktiskt får engagera sig i det som de är intresserade av. De får jobba på med någonting och lärarna är också på riktigt intresserade av vad barnen har att komma med. För det är ofta helt ny information och ny kunskap som blir väldigt spännande. Men självklart så innebär det också en didaktisk problematik. För att i det här lärandet så omförhandlas ju de uppsatta målen. Någonstans har det ju skett ett urval som nu hela tiden omförhandlas. Och den här nya kunskapen omfamnas nästan jämnt. Så att det handlar ju om att man, bara för att barnen är väldigt kompetenta och duktiga och modiga och törs klicka och söka sig fram, så är de ju inte bättre på källkritik än vuxna till exempel. De kan ju inte ta det metaperspektivet på information, utan där behövs ju den vuxne ännu mer. Man har ju tidigare pratat väldigt mycket om att när datorn kommer in så behövs inte läraren. Men min och andras, väldigt många andras forskning visar att det är precis tvärtom. När datorn kommer in i klassrummet behövs ju läraren ännu mer, såklart. Mitt sista forskningsexempel om just skolan kallar jag för drogincidenten. Det här är barn som jobbar enligt ett så kallat storyline-projekt. Jag vet inte om ni känner till det. Ja, det har man jobbat mycket med genom åren. Och de jobbar med ett storyline-projekt där de alltså blir uppmanade att ge sig ut på en resa. Och så händer det någonting och man ska hela tiden resa vidare. Ungefär som en lek eller som en saga, fast man får in skolkunskaper också. Det introduceras så här av läraren på PowerPointen. Det är svåra tider. Du och dina vänner bestämmer er för att fly från Sverige och söka en säker existens i ett annat land. Och då ska de här barnen alltså ge sig ut på en stagead resa kan man säga. De ger sig av från Sverige och ska söka sig ner i Europa. Och då väljer de att resa upp genom norra Sverige och genom Finland och så vidare. Och det är väldigt ofta så att i början av ett arbetsområde så är läraren väldigt närvarande. Och ger den här typen av instruktioner och följer med barnen så att de kommer igång med det här arbetsområdet. Jag kan säga också att min metod har varit att alltid följa ett helt arbetsområde. Från att jag introducerats tills att jag har presenterats och bedömts. Ibland har det varit 2 timmar och ibland har det varit alla SO-lektioner på en hel termin. Men jag har varit med från början till slut. Så att jag kan alltså se att läraren är väldigt aktiv i början. Finns med där och ser till att alla barn kommer på tåget och är med. Och sen så händer det någonting under den här väldigt långa processen när barnen ska jobba självständigt. Hämta den här informationen, transformera den och skapa någon typ av produkt som går att bedöma då
Det kan vara en text eller en bok eller en film eller vad det kan vara. Men under hela den långa processen så är barnen oftast ganska självständiga. Eller övergivna. Det beror på hur man ser det. Det är inte så att lärarna sitter och fikar i lärarrummet. Utan precis tvärtom. Det kan ju räcka med att ett barn har till exempel råkat pilla bort R-tangenten på sin dator. Då kan det ta en hel lektion och försöka hitta den här R-tangenten och försöka sätta dit den. Jättemycket tekniskt strul som läraren håller på med. För att man på skolorna inte anställer folk som är kompetenta att göra det och som har tid för det. Utan istället blir det mycket sånt som lärarna håller på att rodda med. Den här typen av teknisk problematik. Sen i alla fall i slutet av det här arbetsområdet då. Det här arbetsområdet när barnen är ute och flyr här. De är ute på sin resa. Det här är alltså i sjuan. Och då presenterar barnen sin PowerPoint när de då har varit ute och rest. Inför hela klassen. Och då ser den ut så här. Finland. Efter 3 dagar hade vi kommit igenom hela Finland och en bit in i Ryssland. Den gubbe försökte bjuda oss på något slags godis i form av ett vitt pulver som vän Gustav luktade på innan han smakade. Han tyckte det luktade gott så han åt det. Och så vidare in i Ryssland. På kvällen kände sig Gustav lite vimsig. Han hade fått mer av det vita pulvret det pulvret fick i påsen. Han sniffade nästan hela tiden och blev konstigare och konstigare och så vidare. Och det här konfronteras alltså läraren av inför hela sin klass med 7:e klassare. Vilket ju förstås inte är helt kul. Läraren gjorde en fantastiskt bra grej där tycker jag. För att hon började med, som lärare måste man ju också, man har ju också den här rollen att vara en god förebild och att faktiskt uppfostra barnen. Så att hon började med att säga, nej, men Gustav man får ju inte prova på droger. Och så började banna de här barnen, liksom, vad är det ni har gjort nu? Även om vi inte hade gjort det på riktigt förstås. Men sen så kom hon på att allt det här var ju kanske precis det som man skulle läsa i nästa arbetsområde. ESO, som handlar om droger. Så att hon avslutade med att säga att ja, men ni har ju faktiskt lärt er en hel del. Ni har ju visat det på många bra sätt. Jag försökte analysera det här bland annat med hjälp av amerikansk dataspelsforskning. Som säger att barn hela tiden ges utrymme att identifiera sig på olika sätt. Det gör ju barn alltid såklart. Men här finns en ytterligare arena att identifiera sig på. Bland annat så finns det många forskare som menar att ibland så gör barn folk, eller barn saker i riktiga livet, alltså i den fysiska världen. Till exempel baka cupcakes för att kunna posta det i sin digitala värld och lägga upp det på Instagram eller någonting. Syftet är liksom inte att göra de här cupcakes och äta det, utan syftet är att kunna positionera sig i den digitala världen och visa upp sig som någon som är bra på att baka cupcakes till exempel. Här kan vi se då dels hur barn identifierar sig med, utifrån den här verkliga identiteten. Alltså barnet som sitter i klassrummet och gör en skoluppgift som läraren har sagt åt dem att göra. Men just i det här Storyline-projektet så uppmuntrar ju läraren dem till att också positionera sig utifrån en virtuell identitet. Någonting som inte riktigt är på riktigt, för det är ju ingen fara i Sverige just, man måste inte fly. Men barnen väljer också att positionera sig utifrån en projicerad identitet, eller projected identity. För de väljer att vara lite äldre, de väljer att vara lite risktagande och de väljer säkert att göra det här lite grann för att provocera. Eller för att vara tuffa inför kompisarna. Så att så fort vi tar in datorer och internet i klassrummet så iscensätter vi väldigt många andra saker som vi i skolan inte kan välja att avskärma oss från. Vi kan inte strunta i mobbning som pågår på nätet. Bara för att det pågår hemma eller i den virtuella verkligheten. Utan vi måste dela med det även om vi inte ser att det händer i klassrummet. Så att så fort vi öppnar upp för det här så får barnen möjligheter att positionera sig på väldigt många fler olika sätt. Så att det blir identitetsskapande men också på förhand okänt. Man vet aldrig vilka lärvägar barn väljer att ta. Det visste man förstås inte innan heller när man använde läroböcker. Men det blir så väldigt många fler möjligheter i en digital miljö. Jag tänkte säga någonting om just digitaliseringen av skolan. På vilka sätt jag upplever att det faktiskt är en väldigt omvälvande process. Det har ju pratats under en lång tid om att det är inget nytt egentligen, det är bara ett nytt verktyg.
Det finns penna och papper och det finns datorer. Och så är det ju inte alls. Det här är ju inte bara ett verktyg, det är en helt ny värld som öppnar upp sig inom klassrummets fyra väggar. Om man tänker just då kring den här en till en, då är det ju så att skolan följer förstås med hem. För de tar med sig den här datorn hem varje dag och jobbar med sin skoluppgift. Kanske de gör läxan det sista de gör och skickar till läraren innan de går och lägger sig. Men det innebär ju också, precis som jag var inne på tidigare, att hemmet följer också med in i klassrummet. Så det som pågår hemma, de chattkanaler och de olika dataspel och sånt som de håller på med hemma, ja, det finns ju plötsligt också i skolan. Det är mycket svårare att ha översyn och att se vad det är som pågår. Jag ser hela tiden hur barn håller på med olika chattkanaler, de håller på att kommunicera på olika sätt, håller på med något spel samtidigt och hela tiden gör det parallellt med sitt skolarbete. Så det finns hela tiden olika parallella lärvägar, vilket inte nödvändigtvis måste ta fokus ifrån barnen, men jag upplever att det väldigt ofta gör det. De är väldigt engagerade i social kommunikation och de här olika spelen, samtidigt som de gör skolarbetet, men det kanske inte är det som är prio ett jämt. Så att de använder också hela tiden de här resurserna på väldigt kreativa sätt. Och det blir ett förändrat lärande. För de lär sig faktiskt med andra typer av teckensystem. Det är inte text och ord som är centrala för barn idag. Utan det är andra saker. De vill hellre uttrycka sig med bilder, med färger, med layout, med musik och med ljud. Och alla olika teckensystem som alltid finns förstås. Men som också finns väldigt tillgängligt i en digital miljö. Ofta så satsar man ju då på en till en på skolor. Det är en väldigt vanlig satsning idag, har varit i flera år. Och då tror man ju förstås att när man har satsat så där mycket pengar och mycket fortbildning och mycket resurser, att resultaten ska gå upp. Och så blir det oftast precis tvärtom. Resultaten går ner först. Och det visar väldigt mycket forskning, inte just min, för jag har gjort en kvalitativ fallstudie. Men till exempel Unos Unos, Falkenberg, de här stora en-till-en-projekten i Maine i USA, visar ofta att först så går resultaten ner. Och det handlar om att man bedömer på ett gammalt sätt. Man bedömer ett nytt lärande, ny kunskap, fast med gamla modeller och med gamla redskap. Vilket gör att man håller på att bedöma ett lärande som inte längre finns. För lärandet är nu multimodalt och det har vi inte bedömningsresurser för riktigt ännu. Så först ser man oftast att resultaten går ner för att efter ett tag gå upp och oftast öka. Så det gäller väl egentligen att ha is i magen. Det är något helt nytt som pågår och det kommer ta tid innan man vänjer sig vid det. Innan man hittar nya bedömningsinstrument helt enkelt. Så att det som gäller det är nya metoder för nya tider. Och jag tänker att där tror jag att jag kan avsluta och så tar vi en kaffepaus och så fortsätter jag att prata mer om förskolan efter pausen. Mm. Hur lång paus? 15 minuter. Ja, 15 minuter.